Vill du köpa FIFA Coins, går du in på fifacoinszone.com. Uppger rabattkoden SWEDE så får du 5% rabatt på ditt köp. Gå även in på cluelessweed.se. Där kan du köpa dig din egen Clueless Swede-tröja. Skicka in lite packs och kolla min blogg. Ni har väl inte missat att jag finns på Spotify. Hej allihopa, välkommen till kanalen. Idag ska det vara en liten speciell video. Vi kommer ha en house tour. Jag vill att ni ska komma lite närmare mig, få lära känna mig lite mer privat och inte bara Clueless Swede bakom FIFA-filmerna liksom, utan det här är Mike. Välkommen till mitt hem. Så vi börjar här i hallen. Jag vet inte om ni kan se det så bra. Jag har en selfie stick här. Ganska lång hall helt enkelt. Och här har vi lite fint, ett hjärta där. Sen har vi på mig och min fru. När vi varit utomlands, Grekland och Turkiet. Så det är riktigt nice där. Vi har en spegel för att man vill göra sig lite fin. Ni kan se mig där med min selfie stick. Yeah. Och hallen är, här kan man sitta. Sätta på sig sina skor. Lite käka grejer, lite lådor så man kan ta ut och så vidare. Lite mer förvaring där, skåp. Men vi börjar i det här rummet. Som ni kan se här, kan hänga av sig jackor och så vidare. I det här rummet, det är här jag sitter och spelar in. Här är all min setup. Och det här rummet är egentligen, som ni kan höra i bakgrunden också, det är en tvättstuga, så det här vi tvättar våra kläder. Men ja, det fanns lite space här, som ni kan se. För att lägga sina datorer och sitt Xbox och så vidare. Jävlar vad det låter här inne. Men det är här i alla fall vi sitter och redigerar. Som ni kan se, jag har en extra skärm, vet inte vad den heter, eller vad den heter rättare sagt. Vi kör med MacBook, så jag redigerar med Final Cut. Vi har en Blue Mic eller vad de heter. Vi har nu Xbox One, riktigt nice. Här bakom kan ni se en jäkla massa kablar, men vi har en Game Capture HD. Ser ni den där någonstans? Där, Game Capture HD. Så det är egentligen min setup, så den har en liten setup tour också. Woo! Två flugor, en smäll. Vi rullar vidare. Här har vi i hallen då toaletten. Den är rätt stilren faktiskt. Jävligt fin. Nygjord också, som ni kan se. Toaletten nice. En spegel där. Snyggt handfat. Jag vet inte om lamporna är i vägen. I alla fall, VS-toan. Där kan man göra vad man vill helt enkelt. Doing your own business. Här har vi Melinas rum som ni kan se på dörren. Melina. Hon ligger och sover, så vi får vara tysta när vi går in där. Vi går bara in och kollar rummet snabbt. Sen drar vi ut därifrån. Så. Så såg det ut i min dotters rum. Vi rullar vidare till köket. Favoritplacet i hemmet alltså. Det här är stort och fint och bekvämt. Det är här som vi lagar all mat och så. Okej, nu är det inte riktigt städat här på, men det här, älskar det här köket alltså. Det här får alla gottegrejer. Bästa placet. Chips, godis, allt möjligt. Radio, om man vill lyssna på det. Frugan gillar ju lite färger, lite blommor, så det är riktigt nice. Det är nice, men det är köket som är det, alltså, wow. Det är det här jag älskar att vara. Här älskar jag att vara. I love food, and I love some candy, man. Air condition. Där någonstans, air condition, yeah. Har vi ett litet fint vitrinskåp, eller vad fan det kallas. Så yes, vi rullar upp på övervåningen, för det är där uppe jag har mitt rum och så vidare också. Här kan ni se lite bilder på mig och familjen när vi var utomlands senast i Turkiet. Älskar den bilden. Trappan. Nice. Fin matta. När man kommer upp så har jag lite foton på min dotter från dagis. Och här är det väldigt öppet. Öppna fönster som ni kan se. Stor soffa som man kan ligga och kolla sina serier i, så det är riktigt nice. TV där bak också, lite leksaker till barnen när de är här uppe och leker. Men shit, det här är min plats i soffan. Det här jag alltid ligger och relaxar, kollar på lite Prison Break,
Och lite andra goa filmer helt enkelt. Och frugan brukar sitta där borta när hon inte kommer till mig och vill ligga här. Om hon fryser eller någonting. Så det är nice. Här inne har vi den stora toaletten. Här man kan duscha och sånt också. Det här är en riktigt fin toalett faktiskt. Här inne duschar vi. Barnen brukar bada i den här lilla baljan. Så det är nice. Här bak kan du värma dina handdukar. Så toan ser ut så. Och där har ni... Man borstar tänderna helt enkelt. Jag gillar den här. Kakel, fint, nice, vitt. I just like it. I just like it if you know what I mean. Och inte nog med det. När du sitter och tar dig en skit så kan du kolla upp i taket. När det är en fin sommardag så kommer solen in där. Så det är nice. Här inne har vi mitt rum. Och här får jag vara tyst också för att min lilla son ligger och sover i det här rummet. Tänder lappan här inne. Detta rummet är egentligen min sons och just nu så, som ni vet, så har vi en inneboende här som kommer från Afghanistan. Riktigt skön kille, sköter sig jättebra. Men han har det här rummet så länge. Det är hans skrivbord. Och där är hans säng. Det är nice här inne. Det här är egentligen min sons rum. Men han är för liten innan när den här killen flyttade in hit, så var min son lite för liten för att sova i eget rum. Han bara gnällde så man fick ändå gå upp på nätterna, så ville han i vårat rum. Men här utanför, jag vet inte om ni ser det, jag tror inte ni kan se det härifrån. Men vi har en jättestor, stort förråd. Och i det förrådet satt jag innan jag gjorde mina FIFA-videos. Och det förrådet tänkte vi göra om till ett rum till den här killen, så att han får sitt egna rum med sina egna tapeter. Han håller på Barcelona, så tänkte göra någonting häftigt och tapetsera det med Barcelona och sånt och lägga lite nytt golv och så. Så kan min son få det rummet igen, så får han en egen place helt enkelt, där han kan ha tv, där han kan ha liksom sina spel och så vidare. Sina vänner som kommer över, tjejer, I don't know, men det kommer bli nice för han helt enkelt. Ja, den lampan gjorde inte mycket. Här är utomhus i alla fall. Så här kan man sitta och grilla och sånt. Vi har grillen i förrådet också. Men vi brukar ha utemöbler här och en grill. Riktigt nice. Vi har lite gräsmatta där med ett äppelträd. Där har vi en hopp. Den här hoppmadrass. Vad fan de heter. Som mina barn brukar hoppa i. Så... Det är nice, men ja, det var väl stort sett allting för den här house-touren. Jag hoppas att ni har gillat den i alla fall. Om ni har gjort det, om ni gillar såna här lite vlogs i mitt privatliv och inte bara FIFA, så smiska en like så vet jag det. I så fall kommer jag göra lite mer vlogs, lite mer häftiga grejer. Kanske när jag är i studio spelar in låtar att jag visar er de grejerna också. Så att det kan bli lite mer, inte bara en FIFA-kanal, utan lite mer vlogg och FIFA-kanal. Så att ni kommer närmare mig helt enkelt. Men... sen vill jag säga det, varför jag har varit borta ett tag. Det är för att mina barn har varit sjuka i stort sett hela veckan. Och jag har fått ta hand om dem. Och sen så har vi fått otroligt mycket att göra på jobbet. För att som ni vet, jag lever inte på YouTube. Utan jag jobbar faktiskt. Och jag har jobbat över i stort sett varje dag. Börjat 7 på morgonen. Slutat 8 på kvällen. Så jag har inte orkat göra några YouTube-filmer. Men det kommer snart komma igen. Håll ut boys and girls, håll ut, för det kommer komma fler FIFA-videos. Jag har inga planer på att sluta, men det har varit mycket just nu, så jag hoppas att ni förstår det. Är det någonting ni undrar över, kommentera och likea den här videon ifall ni gillar det här. Så hörs vi nästa gång helt enkelt. Peace! FIFA! Oh, yeah, yeah, yeah. Alltid vara 16, 16, alltid vara 16. Oh, yeah, yeah, yeah. Alltid vara 16 och för alltid spela FIFA.